Hej och välkommen till mitt program. Idag ska jag berätta som heter Bruno Brummeman om skillnaden mellan den färgade och den vita. Men först vill jag säga dig en sak. Jag har en bakgrund där mina innerskor är från Sverige, Danmark, Finland och Norge. Jag har säkerligen någonstans, långt bak, jag vet inte. Nej. I alla fall, nu ska jag berätta den första saken om den färgen. Nummer 1, det är så här. När en färg blir varm så blir den brun. När en färg blir frusen, den är brun. Och när en brun färg blir tjock, den blir brun. Och när den är svart och tjock på sin partner, den är brun. Och när en färg dör, den blir brun. Och nu, den vita, när den blir varm, den blir röd som en kräfta. Och när en vita blir frusen, den blir lilleblå om läppen. Och när den blir tjock, den vita, så blir han grön. Och när en vita blir svart och tjock på sin partner, den blir svart som ögonen. Och när en vita dör, den blir kritvit som en tavelkrita. Så nu ställer jag dig frågan, vem är den färgade egentligen? Nu så vill jag tacka för er allesammans för mig. Bruno Brummeman ska gå nu. Hej då. Hej då. Bye bye. Abidus. Sin tunge. Vad bra att ni är kvar, för jag har någonting jag ska förklara från förra gången som ni inte förstod vad jag sa. Det är så här att jag måste berätta detta som en gång till för alla andra så ni ska förstå vad jag vet. För det är så här att... Hej, här är jag igen. Och jag vet inte vad det var för någonting. Det var någon som inte gillade mig. Den går mig denna här blåa tiran här. Ja, som sagt. Jag var på toaletten och bandagerat mig. För det är väldigt blå här. Så jag vet inte. Jag gillar inte de där jorden. Det är så här. Jag måste säga det. Nej, de är här snart. Nej, jag gillar inte jorden. De närmar sig studion här. De är snart. De är ute. Utanför dörren. Nej, jag måste rädda. Nej. Nu jag har kommit ifrån de där hundarna och de jagar mig runt hela kvarteret. Och
Och nu... Jag har en pyttearm. Pyttearmen. Men... Det där är mitt ben. Hundarna trodde att mitt ben var en hundaben. Jag ska sätta mig där. Jag ska sätta mig i fåtöljen. Ska vi se. Jag ska komma upp och se. Jag ska sätta mig. Oj. Här var det. Hej och välkomna till Olle Frisk mysiga boktipset. Nej, bokhörna heter det. Bokhörna. Olle Frisk bokhörna. Den är mysig. Idag ska jag presentera den här boken. Och den här boken är... den är stulen! Någon har stulit min bok! Vad ska jag... Vänta. Stanna. Jag ska kolla en sak. Det är något här. Här är boken nu. Här är boken. Här är den. Och boken, den heter... Damrummet. Nej, det är inte... Det är inte... Nej, det var fel. Ja, innan jag kom hit så gick jag på toaletten. Och då gick jag ut till damrummet istället för herrarnas rum, toarummet. Nej. Den boken jag ska egentligen berätta om. Vad är det nu? Så här. Vänta. Jag ska hämta den där borta. Aj. Titta. Hojsan. Här är den röda boken. Det är den boken. Den är skriven av... Olle Frisk. Och det... Nej, det är ju jag. Ja, det är jag som är Olle Frisk. Och det är jag som har skrivit den här boken. Och det är den röda boken. Och den är skriven med röd text. På en röd bok. Och ni kan inte se den. Men jag kan se den. Men nej, jag behöver inte berätta det. Nej. Oj, jag behöver inte boken. Jag behöver inte den. Jag kan den redan. Vänta ett ögonblick. Nu söker producern mig. Vänta. Ja, vad vill du? Ja, jag mitt i spelningen. Ni får vänta. Jag ringer upp sen. Jag ska sälja min bok. Hej då. Ursäkta. Han tyckte inte detta var bra. Men det skiter jag i. Så här är det.
Var var jag nu? Ni kan inte. Det är så här. Okej. Jag börjar från början. Så här. Jag föddes som en stor, fet, rosa gris. Och mamma, hon kom där med sina såna här... de här... Hon ville inte jag ha. Men det fanns en sak som ville få min mun till att öppna sig. En liten bit. Men inte de. Kom. Nej, stanna där precis. Jag kan ta fram den. Nej. Denna. Det var den som fick mig till att öppna munnen. Jag ska ta en liten klunk. Titta inte. Det var gott. När jag var liten behövde jag inte många klunkar på denna. Lite så var mamma. Nej. Jag tror jag ska gå hem nu. Jag kommer inte ihåg mer. Ni kan stanna där. Jag ska hem nu. Hejdå. Hejdå. Oj, jag glömde. Den får jag inte glömma. Den är med. Aj. Jag ska kolla här. Jag ska bara se vad det står här i manuset. Och så har man en upp och ner. Blåbär och ananas och allt vad det heter. Det är så här. Det jag fick. Han har sitt kontor här uppe alltså. Han stoppade. Han gav mig en sån liten grej som jag fick stoppa i örat. En sån här liten vaxpropp-sak. Alltså en sån här snäcka med hör. Så han hör allt vad jag säger. Och ni hör ju inte vad jag hör, vad han säger nu. Han sitter och chattar som bara den i mitt öra. Om att lägga ner programmet. Du är inte ens förberedd på någonting här. Jag är så trött på det. Han vet ju allting redan här. Nu är det så här. Om du inte slutar nu att tjata på mig, då kommer jag komma upp till dig i kontoret och trycka ner bananen i halsen på dig. Jag hör att du sitter och äter på bananen. Ja. Alltså, nej, det var inte er alltså jag snackade med. Alltså, det var han där uppe, producern. Så att, ta inte det personligt, okej? Jag var en helt vanlig neandertalare som är en programledare helt enkelt. Och jag brukar vara en jalapeno-pig glad elefant. Bla. Och vad jag skulle nu säga är... Nej, jag orkar inte mer. Jag orkar inte alla talet. Nej.
Nej, nu är jag trött på han. Nu får du väl lägga av. Nu kommer jag upp till dig och trycka ner bananen i halsen. Hej då! Nu är det så här. Ni får ursäkta mig. Vi får stänga av här. Nu ska jag upp på kontoret och trycka ner den. Nu är jag trött på han. Tack och hej, arga Arne, leverpastej, lämna studion.